4 veckor från ren betongplatta till färdigt tak då på våran köksdel. Tak 2 av 4 den här sommaren. Ett tak på hur många kvadrat, Björn? 600 kvadratmeter på 4 veckor. På hur många personer, Per? 3 personer. Det är extremt bra jobbat. Bra jobbat och speciellt med tanke på att det är under högsta semesterperioden också. Och det här kommer alltså våran utbyggda köksdel. Köket från 87 har ju byggts ut successivt lite grann då och då, men det här är det stora itaget som är efterlängtat utav framförallt personalen i köket. Så det blir ett lyft för framförallt personal, men även med matkvaliteten ut mot gäst. De 2 takdelarna som är kvar sen, det är lodge-entrén som vi ser här bredvid oss. Och sen har vi även det stora pistmaskinsgaraget som kommer börja byggas här om ett par veckor. Så stor applåd för Grytnäs enorma insats under 4 veckor. Så kransen är uppe och smörgåstårtan serverad. Jag tycker Per Kander som har varit med alla veckorna här får ta ledningen in till tårtan.